OKQ8. Allt på ett ställe. Serva och reparera din bil. Vi tvättar din bil utvändigt och invändigt. Vi kan även besikta den. Hos oss kan du hyra bil, lastbil, minibuss eller släpvagn. Fräscha mackor och sallader. Korv med pommes frites eller mos. Vi har alltid kravmärkt kaffe och vi har alltid nybakt kaffebröd. Välkommen till OKQ8 Karlskoga. För hela livet med bilen. Middag för fyra presenteras av Ljungs El, McDonalds, Elgiganten, OKQ8 och ICA Maxi. Äntligen dags för en ny omgång av Middag för fyra. I årets laguppställning hittar vi BIK:s talangfulle back Henrik Larsson, hemvändande styrkepaketet Mikael Daggen Eriksson, NHL-meriterade Christian Berglund. Men först ut på banan är bildsköna nyförvärvet från Färjestad, Linus Fröberg. Ja, nu är vi här då på ICA och ska vi handla lite grejer till det jag ska laga ikväll. Okej, Linus, vad står på menyn? Det blir ryggbiff med klyftpotatis och såsen är väl... Det får bli som det blir, men jag tänkte att det ska bli en chilisås. Så vi kan väl börja med att gå till och hämta ut köttet då. Hur tänkte du när du valde maträtt? Ja, jag tänkte väl inte så mycket egentligen, utan det var mer att jag har inte varit så bra på att laga mat tidigare, men jag satt och googlade lite och kommer fram till att ryggbiff var ett ganska bra alternativ. Och såg även från tidigare år när Tillander gjorde det, så det såg riktigt gott ut. Ja, jag heter Linus Fröberg och är 21 år gammal, född 93. Jag är född i Karlstad och är uppväxt i Vålberg, heter det, som ligger ungefär 2 mil utanför Karlstad där, så det är väl det. Charken, något som du är bekant med? Nej, det är första gången. Jag fick lite hjälp, men det är nytt för mig, så vi får se hur det går. Vill du säga något mer? Ja, vad fan ska man säga? Ja, spännande kan man väl säga att det är. Hej! Kött hade jag, ska jag ha. Ryggbiff. Ja, ska du ha det i bit eller ska du ha det i skivor? Är du tillagad? Ja. Och ta en bit. Nej, inte direkt. Ta en sån här stor bit. Det var inga bra frågor för mig det där. Fattar ingenting. Svåra frågor. Ja, när man inte vet liksom vad skillnaden är så är det ganska svårt. Jag började min karriär i Nor som låg där i Vålberg och spelade där tills jag var ungefär 15-16. Sen så började jag hockeygymnasium och då gick jag till Brynäs och Gävle där och fortsatte min karriär där. Och var där i 2 år och sen så gick jag till Färjestad. Och var där i 3 år blir det, va, tror jag. Ja, 2-3 år. Och sen så har jag varit utlånad lite under tiden i Färjestad och nu är jag här i Karlskoga. Vad kommer du att börja att bjuda på när de kommer? Ja, får väl ta vad som finns. Finns inte så mycket för köparna. Lite fikabröd och kaffe kanske de får. Men sen får de nog vara nöjda så. Här har du nästan 1 och 1. Ja, det räcker lätt som en plätt i 4 man. Ja, det blir kanon det. Och nu kryddar du med svartpeppar, timjam, en aning grillkrydda. Så låter du ligga en stund i kryddorna. Ska du tillaga till kväll eller? Ja. Och kryddat direkt när du kommer hem, men tillsatt ingen salt. Ytterligare lärde mig att man ska ta de där röda. De tyckte han var goda, men jag vet inte fan. Har hen koll på fast och mjöligt? Va? Nej, fast och mjöligt. Nej, det har jag inte koll på. Vi tar såna här röda, snygga dem. Kan vi köra på dem.
Ja, i Fröbergs meny. Kött, potatis, sås, alla Fröberg. Jag hade förväntat mig något sånt. Ser det riktigt gott ut. Se hur han klarar ryggbiffen. Jag vet att han varit nervös för det. Efterrätt, marängsviss med hallon och kolasås. Också riktigt gott. Det är typiskt honom också. Lite, så här, lite barnslig god meny. Så att, jag tycker att han har gjort bra val här. Så att, det här ser jag fram emot. Fan, ser timjan ut då? Det är inte varje dag man köper det. Jag får fråga. Ursäkta. Yes. Timjan. Vart har ni det? Tack. Min roll i laget i år är väl en ganska stor roll. Jag tycker jag ska ha en stor roll med tanke på hur jag spelar. Alltså min spelstil och tycker jag... Jag har fått den rollen och spelar både powerplay och boxplay. Och jag trivs jättebra och ju mer jag spelar desto bättre känner jag mig, så det är bara kul. Vispgrädde ska jag ha här till efterrätten. Jag tror det var rätt. Vad ska de dricka då? Ja, vad passar bäst till kött? Juice. Kryddor har vi glömt. Nu ska vi ha. Chili Explosion står det här, men det vet jag inte vad det är. Är det en krydda där eller? Vilka fel. Nej, helt fel. Det var väl fan det. Nu står det still igen. Men nu ser det väl dumt ut. Är jag fel eller? Det såg fel ut där borta. Nej. Nu får jag leta, nu frågar jag inget mer. Jag kan inte fråga än i alla fall. Du får fråga någon här, annars så blir det nog ingen chilisås. Vet du vad Chili Explosion är? Ja, nu har det ju borta vid kryddorna. Ja, kan du hjälpa mig? Jag hittar fan inte. Sista exet. Ja, tur det. Ja. Annars hade jag inte kunnat laga mat. Tack! Okej. Okay. Varmrätt. Så har vi en ryggbiff med klyftpotatis, sparris och sås à la Fröberg. Ja, vad ska vi säga om det? Ryggbiff. Gott kött. Jag äter inte jävligt ofta, men ska se vad Fröberg kan fixa fram där. Klyftpotatis. Gott. Brukar jag äta. Sparris. Inget jättefärna sparris, fast Fröbergs sparris kanske kan vara god. Mina intressen utanför hockeyn är... Nej, det är väl inte så mycket egentligen. Jag tittar mycket på sport och sådär. Det är väl det. Och sen så spelar mycket tv-spel. Så det, annars är det inget mer så. Jag fuskar lite. Ska jag göra sin egen kolasås egentligen? Men det, egentligen är det inte fusk. Det är bara en sås till efterrätten. Vilken exklusiv glass! Oh. Toffifi får dem. Och en varsin tomte. Det där blir bra. Varmrätten då, Fröberg. Ryggbiff med klyftpotatis, sparris och sås à la Fröberg. Ja, det låter gött. Jag tror såsen där kan bli en viktig del i middagen. Han har ju tjat om att han är en såsspecialist, så det kan nog bli gött. Det är en god middag här. Nu är det dags att köra hem och fixa i ordning lite mat. Och efterrätt då. Så får vi se hur det utvecklas här. OK Q8. Allt på ett ställe. Serva och reparera din bil. Vi tvättar din bil utvändigt och invändigt. Vi kan även besikta den. Hos oss kan du hyra bil, lastbil, minibuss eller släpvagn. Fräscha mackor och sallader. Korv med pommes frites eller mos. Vi har alltid kravmärkt kaffe. Och vi har alltid nybakt kaffebröd. Välkommen till OK Q8 Karlskoga. För hela livet med bilen. Thank you.
Köttet framme, då kör vi. Vad ska jag börja med då? Timjan skulle jag ha på och peppar. Det var bara dra av så här då, antar jag. Rått kött, inte riktigt din grej va? Nej. Fy fan, vad äckligt det är. Ska jag helt ärlig så vet jag inte ens riktigt vad jag gör just nu. Men pinnarna kan jag inte ha på kvar. Nej, pinnar i maten, det är nog ingen höjdare. När märkte du att du har talang för hockeyn? Ja, jag vet inte fan. Det var väl... Jag har väl aldrig tänkt så riktigt. Det var mer att vi var bra liksom som lag när jag var yngre. Jag kanske inte var den bästa i laget så, men... Jag kommer ihåg att vi var på... Jag blev uttagen till något som heter Elite Prospects, en camp där för... Ja, 30 i Sverige eller något var det som var där, och det var väldigt mycket bra spelare liksom, så där. Och då satte de betyg på oss på nästan allting. 1-3. Och då kommer jag ihåg, det är där jag kommer ihåg mest, att jag fick en 1 i skridskoåkning. Och då kommer jag ihåg att pappa då, som tränade oss, ville att... Eller jag ville också bli bättre på skridskorna liksom, men det var väl där jag... Det var väl där som jag var dålig egentligen när jag var mindre. Så vi skulle på någon skridskoskills i Sunne. Och jag kommer ihåg att jag satt och... Jag vågade liksom inte, jag var så blyg när jag var liten, så jag satt och grät. Gjorde jag och sket i att vara med på den där. Och så året efter det så körde vi på. Vi fick en fysränare när jag spelade i Nor. Emma Reynos hette hon. Min gammal friidrottare. Jag vet inte om hon håller på än kanske. Ta lite till här. Det blir bra det. Så hon körde fys med oss där och året efter så hade min skridskoåkning blivit mycket bättre och var mycket, mycket snabbare än vad jag var år innan och sådär. Och det var väl då jag tog mitt kliv om man säger så. Och det var väl då Brynäs visade intresse. Jag var där på en cup och sen... Ja, det var väl framförallt det året där jag kände när Brynäs liksom ville ha mig sådär. Som jag kände att liksom... Det kan bli något bra det här typ. Och då, sen dess har det väl rullat på. Jag blir lite fundersam här nu. Finns kappan med måste senan i kappan skäras av. För annars böjer sig köttet. Vet du vad kappan är? Är den där eller? Titta den här då. Fin. Den sparar vi. U18-VM är väldigt bra minne när vi kom till final där. Torska på övertid. Så det var lite tråkigt, men annars är det väl... Ja, SM-guld i 18 har jag med Brynäs där. Det var ett jävla bra, roligt minne. Sen så även SM-finalen förra året med Färjestad tycker jag var riktigt kul att vara med liksom och uppleva det. Det var en jävla stämning och... Det var mäktigt att få vara med och känna hur det var och spela slutspel i SHL. Då. Fin han ser ut nu. Jag kör utan skalning, ja. Det känns som att du ska inte gå in så som Kruse gjorde och göra bort mig lika mycket. Jag vet fan inte ens om jag har en totalt skal. Men jag tycker det är snygg färg på dem. Andra gången jag använder den här så är jag inte riktigt kompis med den. Vad siktar du på med karriären? Ja, vad siktar jag på? Kolla här då. Det är inte bra. Jag skojar mig. Känner jag inte ens. Nej, men man siktar så långt som möjligt och så långt som möjligt är väl NHL. Sen så är jag inte säker man tar sig dit, men jag tror alla i den åldern jag i alla fall har som mål att komma till NHL så småningom. Fick jag den första hjälpen här hemma. Det ser bra ut. Behöver inte använda det fingret så mycket. Kan öppna här. Vädra lite. Det borde funka. Ska vi försöka röra ihop en sås då.
Ja, klart så. Behöver inget mer. Har ni en sån här hemma? Nej. Är den bra? Mm, bra. Det är nästan kul att diska med en sån. Det är fan här i. Det är inte alls bra det. Så där kan jag inte göra. Inte där. Där. Perfekt. Mm. Byter hand. Ni har känslor med höger. Nej, det var inte. Var det fel det där? Slår rightar istället. Det här tror jag Christian kommer tycka om. Han känns som en sån som gillar chili. Chili grejer. Har du gymma ute? Tror man gör så här, jag måste testa det här. Jag har gymma. Ja, det ser bra ut. Ja, kom igen då. Det ser inte alls bra ut. Nu kommer det sån här... remse bara. Nå, hur smakar den? Jag tycker den är god. Det där stoppar jag nog fan in igen där. Ett tag. Se där, nu kommer det gäster. Kommer det någon annan va? Tjena. Tja. Hur är det? Hur är det? Triss. Tackar. Tjenare. Tredje juli då, är han inte med eller? Nej, han kommer nog lite senare han. Vet du han är? Ja. Hej alla fans. Zlatan är alltid sist. Gunger bra det. Där har han. Vad händer härnäst? Nu ska jag sparrisen på här för att få lite grönt på tallriken också. Det tycker jag är snyggt. Det är väl inte så mycket för jag vet inte ens om du tycker om det, men den där ska jag inte ens hålla på och peta varandra för. Det här nere tycker jag inte är snyggt. Bättre än med så ungefär. Ja, nu blev de mycket snyggare. Jag har precis köpt en ny stekpanna faktiskt. Det blir lite roligare med matlagning när det ser bra ut i köket. Ja, kanske inte gör just nu, men... Ja, helst väl. Då får man vara sen. Hej! Hej! Välkommen! Tack! Varsågod. Du har ingen galg, eller? Jo, jag kan fixa en galg. Jag har på insackan här. Ja, det börjar bli klart då. Det ser bra ut. Skymtar en... Kolla där då. Ja, den här stånd. Men den är ju skrynklig och Fröberg. Oj. Är det bara... Det är bara Henke som inte har på sig sån där. I här inne. Vad är det då? Ja. Fan är det här? Är det Nord? Ja, men det är ingen att skratta åt. Okay. För jag har spelat... Jag var nästan för Nord IK Tigers, ja. Nej, det låter lite avstängliga där. Har vi den innan? Ja, den stänger vi. Jag tror att... Kommer vi hjälp till nu istället? Ja, det står vi här. Det luktar gött. Frågan är då, King. Vilken tror du är Linus favorit? Ja, jag tror Fabio. Det kan vara det här. Den som är minst ur? Ja. Den som har tagit minst ur? Ja. Okej. Den tror du är favoriten. Ja. Vaniljan? Nej, det här tänkte jag inte riktigt, känner jag. Kommer, ska jag läsa lite? Nej, för fan, inte han. Bråkar han? Jag tror han gillar att sova, ja. Undrar du? Det här måste vara hans sida. När han spelade upp förra året så vet jag att han gillar att sova så länge som möjligt han. Är det så? Ja. Jag tror att han är lite sjuk sova. Du, jag tror inte det här är Fröbergs, va? Vad är det nu då? Böcker. Han känns inte som en läsare, känner jag. Varför det? Avgjorde han SM-final? Vem? Fröberg. SM-final. Vad sa du då? SM-semifinal. SM-semi? Mm. Var ju i avgörande match eller? Nej.
GBG frågar. Va? Förra året? Nej. Nej. Apotekarna. När ska han öppna? Jag har presenten jag hade med. Ja. Ja, nej, inte ställan här, kanske under bordet. Så. Nej, här då. Ja. Bor den här verkligen? Titta, vilket upplägg! Det var gött. Fick inte du något? Nej. Nej, undrar varför. Är det Hunger Games eller Hunger Games? Hunger Games. Ja, men ja. Men jag tänkte, det väl, kan väl vara kul då. Mm, tack så mycket. Varsågod. Den är sparris, det ser god ut. Det luktar gött. Vad är det för sås? Det är... Ja, det är min sås. Mm. Det är lite chili grejer i och sen är det lite vitlök. Och creme fraiche. Jag tyckte den var god idag. Ja. Jag har inte smakat den i och för sig. Nu, jag gillar faktiskt att laga mat lite grann. Det låter tråkigt men jag är 34 år. Jag är ju... Ja. Barna tjatar och... Ja, frugan också såklart men... Jag tycker det är kul att laga mat. När du tillagar en sån här köttbit. Hur tänker du? Ja, skål. Hör jag. Hör du, skål. Tydligen. Skål. Tack så mycket för att du vill komma, frubba. En jävla krubbe. Nej. Jag tänkte inte så mycket. Okej. Okay. Ja. Nej. Ja. Nu, varför skär du med vänster för? Skär med vänster? Ja. Så. Ja, man skär med höger. Ja, men jag brukar sitta så här, Sacka. Man skär med höger? Ja, okej. Okay. Varför valde du på Porsche för det där? Det kändes mest rätt, tycker jag. Du hade ju ganska mycket erbjudanden, om jag får läsa på internet, som jag gjorde innan. Det kändes ju ganska het i marknaden. Ja, det var ganska många klubbar i framförallt Allsvenskan som ville ha mig. Men jag tyckte att när jag tittade på det så, och hur det kändes så var det Karlskoga och Södertälje som jag valde mellan till slut. Och då tyckte jag att det kändes mer rätt att gå hit. Typ. Jag tyckte att det såg ut att bli ett jävla bra lag och jag såg att det var stora möjligheter att lyckas. Mm. Jag har inte någon mer. Jag måste få receptet på såsen och pröva det. Jag skriver på. Det var faktiskt god, tycker jag. Mm. Hur känns det nu efter halva sessen? Ja, det känns väl bra. Även fast det har gått lite knackigt för oss så tycker jag att det känns liksom som att vi kommer. Och mer och mer. Ja, precis. Ja, men så, det känns liksom att det är riktigt bra och riktigt gött att vara här. Och även fast det ligger där vi gör just nu så känns det som att vi... Har mycket mer att ge. Precis. Mm-hmm. Smart tänkt. Ja. Vad blir det? Smart tänkt. Kan inte jag säga någonting här? Ja, men vad fan! Det var ju inte så att han kom fram med gatlampans funktion. Gatlampans funktion? Vad är det här? Ja, ah, fy fan. Spelar du i IBM eller? Nej, inte i 20. J18? Eller vad blir det? J18 här? Ja, J18. Vad kommer du då? Två. Förlorar mot? USA var ju på övertid. Hängde du eller? Nej. Ja, nej, jag bara... Ja, vad spelar du med att spela? I kedjan eller i laget? Kedjan ute. Vilka är som är med där? I eran ålder som spelar? Jag ska svara på min fråga. Mm. Ja, vilka spelar med? Kanske du minns. Nej. Jag vet inte. Kanske inte är så viktigt förresten. Men de som är med... Jag tror skär med höger. Det finns ju... Klefbom var med, Brodin var med.
Mika, Sabania var med. Raquel. Så det finns ju ett par där borta som spelar i NHL. Ja, det var kul att vara med. Det är ett gött liv. Vadå? Du är den enda som vet om hur det är. Det här vi drömmer om det. Du, men idag är det väl inte... Men vi sitter här och drömmer och du har spelat det. Det är sjukt. Men alla har väl olika drömmar? Jo, men vi... Alla, ja, men du kan ju inte hålla... Daggen, du har ju varit i Dijon, det har ju inte jag. Ja, så du, ja, men, här. Jo, så men du, när du pratar så känns det som att... Liksom, han menar det men ändå inte, eller hur? Ja. Han känns som att han... Lite halvnarr så där. Mm, typ ja, du var en gång bra. Ja, det var faktiskt. Eller, det är inte så att jag sitter inte och säger så. Det var inte så jag menar. Fröber kämpar ju för sin överlevnad i fast han spelar i inte kommer i JVM. Mm. Mm. Så att jag menar man måste ju det är jävla olika vägar i en karriär. Ja, självklart. Men jag säger jag har fått kämpa min hela karriär och så kommer du och säger så till Fröberg. Vad säger du? Jag säger hur var det Dijon? Det var jävligt bra. Hur många gjorde du? Ja, men tillbaka där. Nu skär du med vänstern och så... Nej, det gör inte. Nej, men... Varför skär du med vänstern här? Allvarligt. Vad brukar jag göra annars? Och nu över till den avancerade efterrätten. Ja. Maränger. Jag fixar i ordning här. Lite grejer. Så där ska det se ut. Det ser fint. Vad blir det nu då? Det blir min marängsviss. Fan, jag har glömt en grej. Vadå? Men det är lugnt. Jag fixar det. Ska vi vänta då? Ja, om ni vill. Annars kan ni äta sådär. Men det är hallon. Ja, just det. Det står på hobbybilden. Mm. Det är bättre eller för dig? King får du vänta lite. Mm. Då får ni ta... Jag är inte marängsvis. Du hade väldigt bra koll på det. Vad är det som skiljer sig? Vad är skillnaden? Ja, vad är det som inte är marinskiss i den här som jag trodde det var det. Vad trodde du då? Vad trodde du det skulle vara? Men jag tänkte mig att man inte har någon egen... Man gjorde det man gjorde egen. Men... Ja, marinskiss bara... Marinskiss, ja, ta igen. Christian, här kommer sked till hallonen. Är det favoriten här, tror jag bara? Nej, eller jag vet inte. Jag brukar inte... Jag har aldrig gjort det efter det förut. Åh oh, fan! Vad gjorde du i glassen? Nu köpte jag olika grejer. Så blir det så här. Ja. Var det gott eller? Mm. Ja. Det var jävligt gott, faktiskt. Vad är det för kul i? Crunchy. Jag tror. Nej, det var trevligt tycker jag. Hade inte så höga förhoppningar så utan jag ville bara att det skulle smaka bra liksom. Det gjorde du faktiskt. Det tycker jag väl att det gjorde. Sen så kanske maten skulle ha varit kunnat varit lite varmare. Men annars är jag nöjd. Okej, en kväll hos Fröber nu då. Börja med att vi kom hit. Kika runt lite, Fröbel på med maten. Luktade redan gott i lägenheten tyckte jag. Så att man fick en liten kick av att det skulle bli en fin middag. Varför kollar jag i taket för? Ja. Vad fan gör jag? Och middagen, den var faktiskt lite kallkött. Det var rött och det var gott som jag tycker att det ska vara. Potatisen var också god. God smak. Kanske hade kunnat salta lite till på potatisen.
Efterrätten så fick vi en marängsviss med hallon och kolasås. Jag hade inte föreställt mig en sån tallrik, för jag vet inte riktigt vad jag hade föreställt mig egentligen. Bara jag hade inte föreställt mig en sån bara. Men det var gott. Hallonen var goda på toppen där. Så att Fröberg får av mig i betyg. Med varmrätten var lite kall. Det var väl ingen specialsås som jag trodde han skulle komma med, men han gifte sig inte så speciellt bra med köttet. Men köttet var riktigt gott, det måste jag ge han. Hade inte så höga förhoppningar på honom, men han gjorde det bra, tycker jag. Marängsvischen, det var ju... Ja, han hade väl inte gjort så mycket med den, det var väl mest när han köpte in grejer. Köttet var väldigt gott. Jag visste om att han hade problem med att hitta rätt kött, så att jag är nöjd med efterrätten. Det var helt okej, det var god. Det var en typisk Linus Fröberg-middag, om jag ska vara ärlig, tror jag. Det var den känslan jag fick. Vilka betyg Linus får visas först i avsnitt 4. Nästa vecka hälsar vi på i pojkrummet hos backklippan Henrik Larsson. Nej, det brukar inte vara. Då är man etta. Middag för fyra presenteras av Jungs El, McDonalds, Elgiganten, OKQ8 och ICA Maxi.